Tjena Nils! Tjena Åke! Ska du med på äventyr idag? Ja. All right, hoppa in då så kör vi. Eller, jag har de här två. Vad har du med dig? Jag har flaskan här. Okej. Okay. Vi ska göra 100 gånger i rad. Okej. Okay. Och det här är en växt. En växt? Ja. All right, vi får titta då. Ja. Hoppa in i bilen då. Ja, kommer. Ja, det är bra. Hej då. Hej då. Hej du. Hallå ja. Vet du vad vi ska? Nej. Vi ska på traktorpulling. Oh my lord. Du, yes. Vad sägs om det då? Jaha. I Ekeröd. Ekeröd? Ja, där är det traktorpulling. Och jag vill hoppa på den. Och jag måste säga till dem. Jag vill köra den. Vill du köra den? Ja. Det kan bli lite problem, men vi får se. Du kan säkert få sitta på någon i alla fall. Okej. Okay. All right. Då kör vi nu. Det kör vi då. Ja, hej då. Hej då. Första drickan för idag. Mer apelsin. Yeah. Ja, du. Du, vi ska på traktorpulling. Ja, let's go. Let's go, dude. Ben, ja. Mamma mia, I have to go again. Mamma, no, no, let me go. Yeah. Vi ska på traktorpulling, yeah. Du, det är så cool. Ja. Det har vi varit många gånger när du var liten, Nils. Ja. Ja, och det var faktiskt jättekul. Så nu beger vi oss dit. Ja. Ekeröd i Hörbys kommun, eller hur? Ja. Yes, let's go, dude. Let's go, babe. Då var nya skorna på. Ja. Det kan vara bra att ha, Nils, eller hur? Ja. När man ska gå på en åker som det här är, på väg till traktorpulling. Och ja. Jag ska du säga till dem, du vill köra den. Vill du köra en traktor? Ja. All right, vi får fråga. Let's go. Då testar vi nya skorna. Ja. Let's go. Har vi betalt nu? Ja. Swishade vi? Ja. All right. Ja. Ett programblad har du, ja. Mycket bra. Så vi ser vilka traktorer det är som ska köra. Då är det jag. Ska du köra? Ja. All right. Let's go. Let's do it. Vad mycket folk, Nils. Ja. Herregud. Nu är hungrig. Issues. Oh, I got issues. Är det startlistan? Ja. All right. Du vill gärna köra än, va? Ja, snälla. Ja, nej, men det får man inte. Nej. Jo. Alltså. Är det applåder nu? Ja. Ja. Mot mig. Nils. Då är det 62. Var det det? 62. Tas vid. Okej, du, den där gick fort. Och jag vill också göra det. Ja, jag förstår det. Och säg till gröna hatten. Han med gula hatten? Ja, gula hatten. Okej, hej då. Hej då. Ja, det är bra. Vilken tror du ska köra nu, Nils? Är det du nu? Här görs banan i ordning igen för nästa. Tre stora traktorer. Jehoha! Ja, Jehoha!
Som det rök om den. Då var det dags för mat. Ja. Är det gott nu? Ja. Är det det? Vad äter du för något? Åh, kycklingklubba. Hur ser det ut på tallriken då? Åh, det här är inte dåligt. Mm. Hur gott är det? Ska vi säga det? Ja. 1, 2, 3. Muldo bene! Vi är knasiga. Ja. Här var ett toalettbesök och en annorlunda upplevelse i form av en pissoar. Det har vi aldrig varit på. Ska vi kolla? Ja. Oh, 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 oh. Oh, nej. Vad är det som sitter där? Där ska jag. Jag vet inte. Vet du vad som är min? Har du sett? Vilken motor? Ja. Skulle du köra det? Ja. Ja. Har du fixat det tror du? Ja. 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 Du. Mm, det är okej. Den var fin nu. Ja. Ja. Det skulle jag. Hoppas. Ja. Jag är sugen. Ja, du är sugen va? Det vore något. Du Nils? Ska du hålla i ratten då? Kan du hålla i den? Jag ska Du ska köra va? Jag kan hissa ner och jag ska köra. I try. Yes. Yes. Tänk dig. Easy. Ja. Vilken häftig grej nu. Ja du, kolla. Ska du vara där? Jag ska vänta här. Hej Nils. Hej. Hej du. Hej du. Då måste du komma upp samma väg som du kom ner. Ja. Sitter du i den här? Ja, det är det. Wow! Var det den du satt i, Nils? Ja. Här kommer den! Då lämnar vi det här för idag. Det har varit helt fantastiskt. Superspännande, eller hur, Nils? Har det varit kul? En gång till? Jaså du? Det vill du? Okej, vi går då. På tisdag? Ja. Så åka hit, men då tror jag inte det är några traktorer här. Jo. Är det det? Jo. Är du säker? Jo. Okej. Hej Nils. Hej. Har vi haft kul idag? Ja. Varit på traktorpulling? Ja. Var det cool? Ja. Okej. Igen? Ja. Ska vi det igen? På måndag, tisdag. Både på måndag och tisdag? Ja. Nej men det kan vi ju inte. Då är inte de här ju. Jo. Är de det? Ja. Okej. Okay. Men det var bra idag va? Ja. Var det? Det var tummen upp. Ja. Ja, tummen upp var det. Hej nu. Hej. Har vi haft en bra dag igen? Ja. Ja. Och var är vi nu någonstans? Max. Nej. Burger King. Ja, Burger King tog vi idag ju. Och du beställde en kaffe med Sprite i till pappa. Ja.
Och han tittade på oss. Hmm, tänkte han. Och vad har du tagit? Du har cola. Och med Sprite. Och som en Sprite, ja. Och så har du nuggets. Och så har vi pommes frites. Du, vilken fin dag vi har haft idag. Ja. Visst var det kul? Ja. Igen? Ja. Ja. Hej lille. Ja. Är vi trötta nu? Nej. Jo, lite. Det var många timmar där. Och du, så högt de låter. Visst gör de? Hur låter de? Och du, när vi skulle gå hem, så går du rakt in i de här stora tuberna med senap och ketchup med huvudet. Bara ding dong! Men du, ja. Vilken är världens bästa YouTube-kanal? Okej, Nils, det är det. Tipsar. Och Nils tipsar, yeah! Det är klart att det är den bästa. Och vad ska de göra? Likea och subscribe. Likea och subscribe, ja. Exakt. Eller? Ja, men. Men du, ja. Vi ses på YouTube, eller hur? Eller, jag jobbar. Ja, okej. Hej då så länge. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.